Tusen tack. Fantastiskt att vara här. Första gången jag var här, det var alldeles för länge sedan, men innan min solokarriär var jag med i olika grupper. Den första jag var med i hette Dimmornas bro, och en av de första grejer vi fick göra i slutet av 70-talet var med i ett program som heter Tonkraft som sändes just härifrån. Och även om jag inte tokhyllar den där gruppen nu, jag har gjort bättre saker i mitt liv, så hade vi den här gitarristen som var helt fantastisk. Sån där naturbegåvning man bara möter någon gång i livet. Helt fantastisk på slide, men han hade upplevt så otroligt mycket dåligt i sitt liv. Hans pappa dog när han var 15, hans mamma när han var 16. Han var äldsta av fyra syskon som kastades ut i olika fosterhem. Det här var i Nyköping där han växte upp. Så tog han precis allt han kunde komma över där i stan för att döva all den här smärtan man kunde se i hans blick. Så flyttade jag från stan och började göra ny musik, och han blev kvar. Så en dag för några år sedan så fick jag det där samtalet. Det var så länge, länge sedan dörrarna till teatern slogs igen. Inget speciellt, bara att jag gick en annan väg. Så Olas röst på telefon, att du bara vandrat härifrån. Funnit stora fest och all musik vi tänkte på. Bye.
varmt välkommen till Musikhjälp Stockholm, Staffan Hellstrand. På tiden att du är med live i programmet. Vi har sett så många gånger genom åren, men nu fick du liksom spela ut. Precis. Du har varit här förr, på den här scenen just i Studio 4, och du berättade här om Tomkraft som spelade på den här sidan. Det är ju en legendarisk musikscen den här, så att, har ni inte kollat in det på Musikplats-sajten så gör det. Där finns lite historik om Studio 4 och vilka gudabenådade artister som har Henrik stod här en gång i tiden. Ja, just det, precis. Och det var det Rod Stewart och Deep Purple och Staffan Hellstrand. Ja, vad kul att ha det här i varje fall. Du nämnde Dimmornas bro där, sen blev det SH på 80-talet och vidare så kom själva solosatsningen då. Ja. Hur var det att ta klivet in i den här solorollen? Skönt. Nej, men jag är lite, lite diktator när det gäller musik, så att, jag är inte så sugen på att kompromissa för mycket. Så då kändes det väldigt skönt att ha sol. Du, hur är han att göra med? Vi får fråga bandet här. Diktator. Det är Tom. Staffan Hellstrand som sedan dess då, början på 90-talet, har gjort otroligt många fantastiska låtar. Nu är du ute med en ny platta igen och det är ett tag sedan sist. Hur är det att komma så här nu 2012 med en ny platta? Ja, det är lite ovant. Det har ju förändrats lite grann, hela musikscenen med CD-försäljning. Och sådär, så att det är en lite ny bransch och man vet ju aldrig hur man ska ta sig emot eller om man ska finnas en publik kvar och sådär, men det har känts väldigt bra hittills. Det finns uppenbarligen ett intresse, fullpackad Studio 4 här idag. Ja. Hur tänker du annars där? Hur tacklar du de här nya förutsättningarna? Jag grubblar inte så mycket, det är inte så mycket jag kan påverka, så att jag gillar ju att skriva musik och spela live och i den mån det går sälja lite plattor emellanåt och sådär. Och just nu är du ute och spelar en hel del? Ja, vi har en lång mycket spelningar fram till sista augusti. Hur vill du beskriva nya plattan jämfört med tidigare alster sådär? Textmässigt är det lite mer, kanske mest personliga jag släppt då, för det har hänt en hel del saker i mitt liv då, med både dödsfall och skilsmässa. Och så att det återspeglas ju på plattan förstås. Sen soundmässigt så vill jag ha en utmaning och göra något som jag hade gjort förut. Och då försökte jag gå in med en liten lätt country touch på det med Kalle på pedalstil här och lite banjos och Obbe på dragspel och så att det är lite lättare akustisk sound än vad jag haft på tidigare, tror jag. Kanske lite som mina första plattor. Och nu, du ska få göra fler låtar från det nya, men nu ska vi be oss till Stocksol, va? Ja, precis. Sällskap med Romeo. Varsågod, Staffan Hellstrand, hela bandet.